Kalma. Kommer köra lugnt. Ett gäng av MC-båtar för att se när jag presenterar det som utsnitt till sitt hemsbarn. Det är om vi skulle bara motivera det byggda i mest på Bundesgatan och det är inte längre precis som inte tycker att de inte motiverar det. Det handlar om alltså i hemskatten av Bundesgatan. Mina damer och herrar, här har vi hela gänget i Velofonto 2013 som håller ihop i gruppen ännu senare om vi kommer göra vänsterstängen in på Kyrkogatan och därefter ytterligare en liten stund då titta bakom den där stora saken Anton Börjesson jag har varit så lite grann på ordentligt vänsterstängen med att man har att vi släpper fri fart också för motionärerna. Det handlar om motionärerna som kör 140 km. Ja, kanske inte 140 km innan det var att vi nota in, men 140 km framför sig har de i alla fall. Applåder även till det här gänget. Som passerar, vi börjar med att ställa oss till den in på Kyrkogatan och ett riktigt stort gäng. Men nu har jag fått ett utfärd i vårt telefon på 2015 som startade utfärd i Tornavien. Det är ju precis hela kunskapen att det händer faktiskt. Det finns lite mer slut på då. Men jag fortsätter att komma upp och lägga kunskapen hela detta ganska självklart att gängen av det beslutet. Jag ska komma också om 10 minuter ungefär i den här telefonen som kommer att avgöra helt vanligt här inne på Kunskapsan när vi sett en större trafikkonferensen i den stora platsen har passerat. Men det började tunna ut lite grann, men det är fortfarande så att det är lite uppgång till Kunskapsan över förväntan. Det har varit hur mycket barn och föräldrar som helst. Nu är det alltså lugnt mot vad det var för några timmar sedan. Då var vi genomsvetta allihop. Ballongerna hade delat ut. Vi hade förblåst 130 och de gick på en halvtimme. Så att, det är nu upp mot 1000 stycken nu. Det var den senaste tidschecken vi hade.
Hängen där. De består mellan er alltså. Nummer 53 Andreas Tell, Refer och Åstorp. 64 Andreas Alexander Folun Karlsson från Falköping, junioren. Och 88 Carl Axel Sander från Uppsala. Och 109 som minsann inte är någon junior längre. Peter Johansson från Alingsås. När de fyra cyklister alltså går igenom svängen där nere. Det är nu rådet ska avgöras. Vem av dem som ska vinna Velofondo 2013, de kommer upp för Kungsgatan just nu. Och är de fyra cyklisterna, och det är Andreas Tell från Åstorp som har kopplat greppet om detta. Ska det hålla hela vägen fram? Ska han hålla undan? Han kommer inte göra detta. Det är för att Alexander Polokal som kommer och utmanar Andreas Tell igen. Och skjuter fram cyklar och sträcker även i luften. Det är för att Alexander Polokal som var ju förbi för en liten stund då. Men Andreas Tell kom tillbaka och sträcker även i luften. Så kommer och utmanar Andreas Tell igen. Och skjuter fram cyklar och sträcker även i luften. Det är för att Alexander Folun Karlsson var ju förbi för en liten stund. För säkerhets skull ska vi kanske kontrollera målfilmen efter det där. Andreas Tell alltså. Sen har vi hela gänget. Det handlar om klungspurten också i Velofondo 2013 som är på väg upp. Och så får de kryssa mellan ballongerna, men det är ingen fara. För det blir från Falköping där också Ludvig Bengtsson som är den starkaste spurten och åker till höger i färdighetsbil där. Så vi Argos Shimano-proffset Jonas Ahlstrand. Det är inte så att